Vad definierar en världsdel, Linus? G-punkten. För de här Yadis, Yadis, de vill ju bara dra ner oss. Men du är fet och vanlig, på det jag lägger all min tid. Jag vill ha dig, ha dig. Du får mig känna safety. Jag kan nog leda, baby. Och jag kommer aldrig ändra mig. Aldrig, aldrig, aldrig. Kommer aldrig känna så här för någon annan än dig. Kan vi bara ta ett moment om att det börjar bli höst? Alltså, den är röd. Och det är grönt. Oh my god, dish. God morgon! Och välkomna till en helt ny video här på denna fina, fina kanal. Fy fan. Hej, välkomna till kanalen. Jag har nyss duschat, jag försöker få mitt hår att torka lite. Och jag har inte vloggat nu på ett bra tag, men det är bara för att jag har jobbat in och ut. Dag in och ut, dag ut och in. Och idag ska jag faktiskt göra något speciellt. Jag ska åka in till Uppsala. För mitt UF är tydligen inte slut än. Jag ska vara där och fota för 02-ornas kickoff. Men det ska faktiskt bli väldigt trevligt. Jag vet inte om jag är nervös eller om jag känner press på mig själv. Jag ska alltså fota under deras kickoff. Så jag ska bara packa och lägga ner allt i väskan och sen ska jag dra mot Uppsala. Jag är inte nervös nu, men jag kommer bli nervös för de från näringslivet ska vara där och jag blir såhär, de från UF-kontoret är där, de har jag träffat innan. Men inte många från det här näringslivet då. Och jag är ju rädd att få så här hostattack. Jag vill liksom inte att de ska tro att jag har corona. Oh my god. Inte för att jag har det, men man vet ju inte. Man kan ju få någon blick eller någonting och då blir det ju väldigt tråkigt. Men ni fänger med på den här dagen. Jag vet inte var den här dagen kommer sluta eller börja. Eller den har börjat. Men det är i alla fall torsdag idag och jag är ledig från jobbet. Och jag jobbar ju som vikarie på olika förskolor. Väldigt trevligt att jobba med barn. Det händer mycket kan man ju säga. Men ja, skål på den! Jag kan ju visa vad jag har på mig. Så här ser det ut. Och så har jag på mig ett par svarta byxor. De ville att jag skulle ha på mig svarta byxor för att jag ska byta tröja och sånt sen. För jag ska ha en sån det står UF-alumni på. Alltså en blå tröja. Men nu tänkte jag åka in till Uppsala så får ni hänga med på det. Jag har fan saknat att vlogga. Det känns lite ovant, men vi gör det ändå. Vad fan. Nu ska jag söka på adressen. Jag får med luft. Det ligger på Biskopsgatan 3. Vi ska alltså vara i universitetsaulan. Fuck. Oh my god. Tänk om jag gör så här där liksom. Det hade varit jättetråkigt. Gud vad varmt det blev. Så nu väl. Oj, inte blåsa på mitt hår. Okej, det tar 49 minuter dit. Det är ju bra. Klockan är 10:51 där nu så jag ska vara där vid 12. Så vi kör det va. Det är alltid trevligt. Nej, det var inte när jag drog ut visumstanden. Ja, typ februari. Nu börjar jag bli lite nervös ändå. Hello, eating an apple? Baby, baby. Just det, det är så jävla mycket cyklister här. Oj, jag glömde det. Cykelstaden. Alltså, trafikljus. Jag vet inte vad det är med trafikljus, men det är någonting som jag bara... Nej, jag har lite svårt för jag litar inte riktigt på de här trafikljusen. Kolla, det är bara cyklar överallt. Jag har sett 5 cyklar nu hittills. Cyklar de på vintern också? Jag kan svänga hit, it's okay, thank you. Shit, nu är vi i partystaden. Studenternas stad. Kul, kul. Oj, vad är det där nu då? Nej, men nu vill jag inte. Nej, du ska köra dit, okej. Okay.
men jag förstår. Vad är det här för något då? Är det så? Ja, det tror jag. Nu ska jag då leta efter parkering. Hoppas det finns något sådär isig park. Åh gud, vilka flashbacks. Här är ju universitetsaulan. Här hade jag min kick-off för UF. Men gud, vart ska jag köra? Jag menar, så, sånt här tycker jag inte om. P-avgift endast. Mm, såklart. Dit skulle jag ju svängt in. Fuck, kan jag backa eller? Här då? Kan jag stå här? Avgift. Biljettautomat. Sånt kan jag inte göra. Men vet du, jag gör så här. Jag åker upp dit igen. Oj, där gäller det ju noll motorfordon. Avgift. Endast mobilbetalning på dessa platser. Finns Easy Park. Förhyrd parkering med den sköna skärten. Men sånt här tycker jag inte om att leta parkering. Do you know where I can stay? Men det här är ju panikos. Var fan kan jag stå? Står det så här voj mitt i vägen också? Alltså det står ju seriöst en voj här i mitten. Alltså får jag köra här? Här kan jag ju ställa mig. Parkering för besökande till kyrkan och församlingshem. Dit ska inte jag. Det här är fan jobbigt alltså. Där parkerar vi sig bak. Parkering för Gud. Jag får typ gå till församlingen. Jag får göra det. Jag får säga att jag ska till församlingen. Bevakning. Det kommer sluta med att jag kommer ha en p-bot. Och den vill jag fan inte betala. Oh no. Okej, jag fortsätter leta parkering. Okej, jag hittar parkering och jag är så lycklig. Vad är parkering kvar? Jag får åka till saluhallen. Så nu ska jag fixa Easy Park. Så måste jag gå. Nu har jag kommit fram. Och här har vi det. Den här tröjan ska jag på mig. Och jag har gått igenom nu vart jag ska fota och vart jag får gå så att jag kommer framför kameran på den här digital kickoffen. Nej, men så det ska faktiskt bli kul. Jag är taggad, det ska bli kul att fota lite. Det här tror jag blir bra, så jag ska byta om nu. Jag kan inte gå så här. Jag tror det här är en tjejtröja. Vänta, jag vet inte. Nej, den här känns lite konstig. Jag vill inte vara besvärlig och säga att jag vill byta. Så jag får bli det här. Jag får säga så här, ska det vara så här eller ringat? Ja, men nu ska jag börja fota. De kommer vid 1 och klockan är typ 12:30. Där, då är jag klar. Och ja, det känns bra. Jag har så jävla ont i min rygg för jag spänner mig när jag fotograferar in aulan. För jag vill vara tyst, jag vill liksom inte springa runt och bara... Nej, men nu ska jag åka hem. Och verkligen, de från... Alltså nu när jag tittar på det här UF och kickoff. Fan vad taggad jag blev. Och bara göra UF igen. Men ja, så var inte fallet. Men i alla fall, cred till Alex och Angelica. Som finns på UF-kontoret och som hjälper alla ungdomar inom UF. Cred till er. Ja, nu ska det bli intressant att se om jag kommer ut härifrån Uppsala. Ja, här kan inte jag köra. Oj, men gud, där var ju cykel. Oj, jag höll på att köra på cykel. Ja, men du ser. Ja, men nu är jag på vägarna igen. Oh my god, looking at my squad. Maybe I can go cheat, like I'm a rookie. Looking at me like, why do you go hard? God damn, I'm on a cruise ship. I do whatever that I want. Better understand, cause I don't know where I should start. Live it off the score, cause yeah, I've been a star. You don't even know, but baby, that's just how we are. That's just how we are now. And you don't even talk to me. I had to tell myself, don't leave. Baby, why don't you come with me? Hiking up the hill, that's easy. Oh my god. So my hair is just nu så håller jag på att fixa bilderna. Jag håller på och fixa de som är, vad heter det, de som är bra. Alltså vissa bilder vart ju bara, har jag tagit den där? Jag tänkte dock redigera bilderna, eller vissa bilder så här med ljus och skuggor. Jag kanske ska åka till Linnea nu och
träffa henne. Och där ska Leo också vara. Vi tänkte spela spel och sällskapsspel. Mm-hmm. Very fun. Alltså Leo fann bilen här. Han kunde fan ha hämtat mig. Jag var tog ut med Morris innan. Och så tog jag med det här Electric Shock Game. Jag kan vara programledare. Linus, han brukar gilla att bajsa. Och på grund... Och... Ja. Linus. Vadå? Nej, men gud. Det där var kul, man freestyle. Du börjar då. Alene! Såg det senaste med Eva Rösa såhär, vad är en dammtrasa? Vad definierar en världsdel, Linus? G-punkten. Linnea, var ligger G-punkten? Hitta inte dit. Vad brukar du hitta? I rumpan brukar jag. Och kom efter IL. IL! Om du skulle vara med i Parlamentet måste du kunna anfalla. Jag skulle vara programledare. Ja, det var två. Det var bra. Vad liknar smör? importen ökar från utlandet. Vilket land importerar mest från? Angola. Varför? Vad importerar vi från Angola? Bruna ärtor. Vad använder vi bruna ärtor till? Citronsyra. Citronsyra är lite farligt. Varför ska vi ha citronsyra? Det är för att man ska kunna ha dem rakt upp i röven utan det smiter. Okej, men om vi bortser från importen så exporterar vi också till Angola. Vad tycker du att vi borde skicka med dem? Grannländernas avgaser. Grannländernas avgaser, vad är det för fel med dem? Helt absurt. Vilka grannländers avgaser ska vi skicka? Ingenstans. Har du varit i Karibien? Linus har. Det var bra. Inte jag, men Linus. Alltså vad svårt det blir nu. Alltså, vänta, jag kan inte ha förbättrat det. Ja, vi ser det gick och skickade. Å andra sidan så är han ju väldigt fin. På vilket sätt är han fin? Nej, det får vi inte göra. Har vi inte skrivit ner? Ska vi göra straff? Oh, men hallå, jag tycker det är straff. Men har vi inte något annat parlament? What? Stackars blomma. Nej. Jag har gjort det så trött någon gång. Vi kommer inte kunna... Så här blir det alltid när vi spelar mot Linnea. Jag försökte ju... Men varför ska jag avslöja att jag kan det? För jag vet ju det nästa gång. Jag lurade henne hela tiden. Varje gång så gjorde jag det. Tecken, så hon bara, oh my god! Linnea. Det var riktigt bra luring. Ja, alltså. Ni fick ju skitbra för er. Vi fick 71 och de fick 129. Eller vad var det? Ni fick typ, vad fick ni egentligen? 71. Men Leo sa 98. Typ 100 miljoner. Jag trodde jag släpade dig. Där. Du måste stänga här så det inte blir topp. Linnea, sluta nu. För nu kommer jag snart börja lacka som vi gjorde på volleybollmatchen. Matchen. Varför lackar du på mig? För du är dålig förlorare. Välkommen till klubben! Men vadå? Alltså vi vann ju. Vad trodde du vårt tecken var? Säg ert tecken nu, säger du. Men det var att jag slickar mig ut munnen. Godnatt!